Kapitel 1. En ny dag. Hej, jag är Anna och jag jobbar på ett sjukhus. Min dag börjar på morgonen. Jag vaknar tidigt. Det är fortfarande mörkt ute. Väckarklockan ringer försiktigt. Jag andas djupt in och ligger kvar en stund. Jag hör min andning. Jag tänker på jobbet. Idag har jag en stor operation att förbereda. Min patient, herr Weber, ska opereras idag. Jag hoppas att allt går bra. Jag säger tyst. Jag klarar det. Sedan går jag upp. Jag går till badrummet. Jag tvättar mitt ansikte med kallt vatten. Jag känner vattnet på min hud. Det gör mig vaken. Jag borstar mina tänder. Jag tittar i spegeln. Jag ser trött ut, men jag ler. Jag säger god morgon. Jag borstar mitt hår och sätter upp det. Jag tar på mig mina vita arbetskläder. Skjortan är ren och slät. Jag tar på mig byxorna och lägger mitt namnskylt i fickan. Jag är redo. Jag går till köket. Jag gör mig en kopp kaffe. Doften är stark och varm. Jag tar en skiva bröd och brer smör på den. Jag äter långsamt. Jag tänker på mina uppgifter. Jag kommer att mäta många vitalvärden idag. Jag kommer att ge ut mediciner. Jag kommer att hjälpa patienter att stiga upp. Jag kommer att lyssna och hålla mig lugn. Jag dricker mitt kaffe och tittar ut genom fönstret. Ute börjar det sakta bli ljust. Jag ser de första ljusen på gatan. Jag känner mig lugn, men också lite nervös. Jag tar min väska. Där finns min penna, min anteckningsbok och min klocka. Klockan är viktig. Jag behöver den för att mäta puls och tid. Jag tar på mig min jacka och tar mina nycklar. Jag är nästan redo att lämna huset. Jag andas djupt in. Jag tänker på herr Weber. Jag önskar att han inte är rädd. Jag stänger dörren bakom mig. Det är tyst ute. Luften är sval. Jag ser himlen. En ny dag börjar och jag är redo att ta hand om mina patienter. Jag går långsamt ner för gatan. Husen är fortfarande mörka, bara några fönster lyser. Jag hör mina steg på marken. Himlen blir ljusare. Jag känner den friska luften på mitt ansikte. Jag går till busshållplatsen. I min väska finns allt jag behöver. Jag känner ansvarets tyngd, men också glädjen inför dagen. Jag tänker på mitt team, på mina kollegors leenden, på det första god morgon på sjukhuset. Bussen kommer snart. Jag ser ljuset i fjärran. Jag andas djupt in. Dagen har börjat och jag är på väg till jobbet. Kapitel 2. En ny arbetsdag väntar. Jag kommer fram till sjukhuset. Byggnaden är stor och ljus. Jag ser de många fönstren och ljuset i korridoren. Jag andas djupt in. Luften luktar rent och lite av desinfektionsmedel. Jag känner en liten pirr i magen. En ny dag börjar. Jag går genom huvudentrén. Vid receptionen sitter en kvinna. Jag nickar och säger god morgon. Hon ler tillbaka. Jag går längs den långa korridoren. Jag hör steg, röster, apparater som piper.
Allt låter som ett sjukhus. Jag går in i omklädningsrummet. Jag tar av mig jackan och hänger den på kroken. Jag öppnar mitt skåp och tar ut mina arbetskläder. Jag tar på mig mina vita byxor, sedan min tunika. Jag sätter upp mitt hår och fäster min namnskylt. Jag tar min klocka, mitt stetoskop och min penna. Jag tvättar mina händer i handfatet och desinficerar dem noggrant. Det gör jag varje dag. Rena händer är viktiga. Jag tittar kort i spegeln. Jag ler mot mig själv och säger: jag är redo. Sedan går jag till avdelningen. Jag ser mitt team. Mina kollegor är redan där. Vi säger: god morgon. Det är trevligt att se bekanta ansikten. Vi står i det lilla tjänsterummet. Nattpersonalen sitter redan där. Det är tyst. Alla lyssnar. Kollegan från natten rapporterar vad som har hänt. Jag antecknar. Hon säger hur patienterna mår. Vem som har feber. Vem som hade ont. Jag lyssnar uppmärksamt. Jag tänker på herr Weber. Hans operation är idag. Jag hoppas att han har sovit gott. Efter rapporten förbereder jag mitt arbete. Jag hämtar patientlistan, lägger min anteckningsbok och min penna på bordet. Jag tittar på medicinerna. Jag kontrollerar vilka tabletter och droppar jag behöver idag. Jag kollar om det finns tillräckligt med material. Handskar, plåster, bandage. Jag ordnar allt. Jag känner hur jag blir lugn. Det är min stund före start. Jag hör apparaterna surra i korridoren. Jag andas djupt in. Jag är här. Jag är redo för mina patienter. Dagen kan börja. Kapitel 3. En ny dag på avdelningen. Jag sitter med mitt team i tjänsterummet. Det är tidigt på morgonen. På bordet ligger akter, pennor och kaffekoppar. Nattpersonalen är fortfarande där. En kollega pratar lugnt och långsamt. Hon berättar vad som hände under natten. Jag lyssnar uppmärksamt. Jag gör anteckningar i min lilla anteckningsbok. Jag skriver ner de viktigaste uppgifterna. Temperatur, blodtryck, mediciner, smärtor. Jag nickar när jag förstår något. Ibland frågar jag: hur mår fru Schmidt idag? Eller: har herr Weber sovit gott? Min kollega ler och säger: ja, han var lugn under natten. Jag är lättad. Jag tänker på honom. Idag är hans operation. Jag hoppas att allt går bra. Vi diskuterar dagens uppgifter. Alla får sina rum och sina patienter. Jag skriver ner mina nummer. Rum 3, rum 5, rum 6. Jag har 3 patienter. Jag förbereder mig. Jag vet vem som behöver hjälp med att tvätta sig. Vem som får tabletter. Vem som ska undersökas idag. Vår avdelningschef förklarar planen. Hon säger: idag är det mycket att göra. Var snälla och håll tiden i åtanke. Vi nickar. Jag andas djupt in. Det är alltid så på morgonen. Lugnt, koncentrerat, lite spänt. Efter överlämningen går jag till materialrummet.
Jag ställer i ordning min vårdvagn. Jag kollar om allt finns där. Jag ser handskar, desinfektionsmedel, tvättlappar, handdukar, friskt vatten. Jag lägger till termometer och blodtrycksmätare. Jag kontrollerar om det finns tillräckligt med plåster och bandage. Jag ställer allt i ordning. Jag gillar när min vagn är ren och förberedd. Jag går till medicinvagnen. Jag läser namnen på lådorna. Herr Weber, fru Schmidt. Jag kontrollerar tabletterna, räknar, lägger små koppar fram. Jag desinficerar mina händer och rengör arbetsytan. Jag arbetar lugnt och koncentrerat. Jag tänker på mitt team. Jag hör röster i korridoren, vagnar som klapprar, apparater som piper. Dagen börjar. Jag känner lite nervositet, men också glädje. Jag gillar den här stunden. Allt är redo innan dagen börjar på riktigt. Jag andas djupt in, känner mina händer på vagnen och säger tyst till mig själv. Jag är redo! Kapitel 4. Överlämningen. Jag går till avdelningen. Det är lugnt i korridoren. Jag hör bara det tysta pipet från monitorerna. Jag andas djupt in. Dagen har verkligen börjat. Jag tar min vårdvagn och går till det första rummet. Jag knackar på dörren och säger: God morgon, jag är Anna. En tyst röst svarar: Kom in! Jag öppnar gardinerna. Ljus faller in i rummet. Jag ser fru Schmidt ligga i sängen. Hon ler trött. Jag frågar: Hur har du sovit? Hon säger: Inte så bra, lite ont. Jag nickar. Vi tar hand om det direkt, säger jag lugnt. Jag ordnar hennes kudde, hämtar färskt vatten och hjälper henne att sätta sig upp. Sedan hämtar jag tvättfatet, handdukar och tvål. Jag ställer allt på bordet bredvid henne. Vi gör morgonrutinen nu, okej? Frågar jag. Hon nickar. Jag tvättar hennes ansikte och händer. Vattnet är varmt. Hon säger tyst: Det känns skönt. Jag ler. Jag hjälper henne att borsta tänderna och kammar hennes hår. Jag slätar till de rena lakanen och lägger täcket snyggt. Jag ser till att allt är rent och bekvämt. Jag går till nästa säng. Där ligger herr Weber. Han ler svagt. Idag är hans operation. Jag säger: God morgon, herr Weber. Hur mår du? Han säger: Lite nervös. Jag sätter mig en stund hos honom. Jag förstår, säger jag. Men du är i goda händer. Han nickar. Jag mäter hans blodtryck, sedan pulsen. Jag lyssnar på hans andning med stetoskopet. Allt är lugnt. Jag skriver ner värdena. 120/80. Puls 76. Det är bra. Jag säger: Allt är i ordning. Han ler lite. Jag ger honom vatten och frågar: Vill du dricka? Han tar muggen och dricker långsamt. Jag kontrollerar medicinerna. Jag tar en liten ask med hans namn. Jag lägger 2 tabletter i muggen och ger dem med vatten.
Det är mot smärtan, säger jag. Han nickar och tar dem. Jag noterar det i min lista. Jag desinficerar mina händer och städar vagnen. Sedan fortsätter jag till nästa rum. Jag hjälper en äldre dam upp. Hon håller hårt i min hand. Tack, säger hon tyst. Jag ler och svarar. Varsågod. Jag känner värme i mitt hjärta. Jag märker att små gester betyder mycket. Jag tittar på klockan. Det är nästan 9. Förmiddagen går snabbt. Jag är redan lite trött, men nöjd. Jag dricker lite vatten och andas djupt in. Snart börjar förberedelserna för herr Webers operation. Jag hoppas att allt går bra. Kapitel 5. Operationen. Jag får meddelandet att herr Weber snart ska till operation. Jag andas djupt in. Det är dags. Jag går in i hans rum. Han ligger vaken i sängen och ser på mig. Jag ler. God morgon, herr Weber. Är du redo? Han nickar långsamt, men jag ser att han är nervös. Jag säger lugnt. Allt kommer att gå bra. Operationslaget är väldigt bra. Du är inte ensam. Jag öppnar lådan och tar fram operationsskjortan. Jag hjälper honom att byta om. Jag lägger hans kläder i ordning. Jag tar hans ring och klocka och lägger dem i en liten skål. Vi lämnar tillbaka dem senare, säger jag. Han nickar tyst. Jag kontrollerar hans armband med namn och födelsedatum. Jag kontrolleller patientjournalen. Sedan mäter jag blodtrycket och pulsen. 125/85. Puls 78. Jag skriver ner värdena. Allt är okej, säger jag och ler. Jag desinficerar mina händer. Sedan ringer jag transporttjänsten. 2 kollegor kommer med transportbädden. Jag hjälper till att lägga täcket över herr Weber. Jag ser att hans händer darrar lite. Jag håller dem kort och säger tyst. Du är i goda händer. Jag stannar här och väntar. Han ser på mig och ler svagt. Vi åker tillsammans genom korridoren. Ljuset från taket speglas på golvet. Det är tyst. Bara ljudet av hjulen mot golvet. I operationsområdet väntar redan 2 vårdgivare i gröna kläder. Jag lämnar över herr Weber till operationsteamet. Jag förklarar kort att han är lugn och inte har ont. Jag säger, lycka till med operationen. Sedan tar jag ett steg tillbaka. Jag ser hur de skjutsar honom in till operationssalen. Dörren stängs långsamt. Jag står stilla ett ögonblick. Jag andas djupt in. Jag känner ett lätt tryck i magen. Jag hoppas att allt går bra. Sedan går jag tillbaka till avdelningen. Jag städar min vagn och dricker en klunk vatten. Jag är lugn, men uppmärksam. Jag tänker på herr Weber. Jag gör andra uppgifter, men mina tankar stannar hos honom. Efter en stund kommer meddelandet. Operationen är över. Allt har gått bra. Jag andas ut och ler. Jag förbereder hans säng. Jag lägger på rena lakan, en ren filt, ett glas vatten. Jag är glad att han snart är tillbaka här.
Jag tittar kort ut genom fönstret och säger tyst. Han har klarat det. Jag är lättad. Det är dagens bästa ögonblick. Kapitel 6. Dagen går mot sitt slut. Jag tar på mig min jacka. Skiftet är över. Jag är trött, men lugn. Jag går genom den långa korridoren. Det är tyst. Bara några röster på avstånd. Jag hör lampornas surr och apparaternas tysta pip. Jag tänker på dagen. Jag tänker på herr Weber. Hans operation gick bra. Han tackade när han kom ut ur uppvakningsrummet. Jag ser fortfarande hans leende framför mig. Sådana stunder gör mig lycklig. Jag går till omklädningsrummet. Jag tar av mig arbetskläderna och hänger dem snyggt i skåpet. Jag tvättar mina händer en sista gång. Jag tittar i spegeln. Jag ser trötta ögon, men också ett litet leende. Jag säger tyst. Jag har klarat mycket idag. Jag tar min väska och går ut. Ute är det redan mörkt. Luften är sval, men behaglig. Jag andas djupt in. Jag känner hur spänningen långsamt försvinner. Jag går till busshållplatsen. Staden är tystare än på morgonen. Ljusen lyser och i fjärran kör bilar. Jag går på bussen. Jag sätter mig vid fönstret. Jag ser människor med väskor, med hörlurar, med trötta ansikten. Jag tänker, alla är på väg hem nu, precis som jag. Jag lutar huvudet mot rutan. Det är kallt, men behagligt. Jag blundar kort. I mitt huvud hör jag fortfarande dagens röster. Patienterna, kollegorna, skrattet i tjänsterummet. Jag är tacksam. Bussen stannar vid min station. Jag stiger av. Jag går långsamt längs gatan. Det luktar av frisk luft och kväll. Jag öppnar dörren till min lägenhet. Det är varmt och lugnt. Jag tar av mig skorna. Jag ställer min väska. Jag gör mig en kopp te. Jag sätter mig på soffan. Jag andas djupt in och ut. Jag känner lugnet. Jag tänker på imorgon. Det blir en lång dag igen, men också en fin. Jag älskar mitt jobb, även om det är ansträngande. Jag dricker mitt te. Det är varmt och sött. Jag säger tyst. Jag är tacksam för idag.